Hej, jag heter Anna Blondell. Hej, jag heter Amin Shamdin och jag är regissör för Partisan och det här är Scen för scen. Nu ska ni få se en scen i avsnitt 4. En av de mest tongivande scenerna för hela serien skulle jag säga. Men det är ju spoilervarning. Se gärna serien på Viaplay, så kom tillbaka sen och titta på det här. Så ska jag förklara. Eller vi ska förklara. Är det här green screen? Eller blue screen? Är det hemligt? Det pratar vi inte om här. Okej. Okay. Kommer alla tänka på det. Fan. Ja, men kör ner bilen där. Jag vill snacka med dem. Den här scenen kan man ju bara prata om att vi filmar den här i Ekerö, eller på våran plats. Vi hade vår lada som är vår main location. Sen det var ju lite bökigt att allting skulle stämma i en och samma bild. Gud, jag har inte ens tänkt på att det är det den ladan jordnära? Ja, det är det. Alltså när jag fick rollen så... vi hann ju inte ha liksom några repetitioner och så innan. Nej. Men vi hade stuntrep och det här var en av de scenerna som där jag träffade Kim Sulocki och de andra skådespelarna första gången. Och vi repade den här scenen två gånger, tror jag, gjorde så här vapenträning och... Ja, alltså hela scenen var ganska grundlig rep. Ja, vi var i någon replokal och höll på med det här. Vi har filmat den här scenen. Med mobilkamera ju. Ja, vi filmade hela scenen för att titta hur den skulle funka. Ja. Och jag kommer ihåg att vi fine-tunade den hela tiden ända till den här dagen. Mm. Så att därför är den inte bara tongivande, men det är också där vi satte hela idén om vad twisten skulle komma, eller vad det här, när det här skulle ske. What happened to your leg? Did Johnny do that? It was the machine. What machine? Can I have a look? Hey, fuck you. Show me your leg. Fuck you. Fuck you, show me your leg. You. Fuck you, show me your leg. Piotr, drop such. Alessua is ostafio. Man kan ju säga en sak med den här scenen, inte bara att den är så här jobbigt stuntmässigt och liksom att det är mycket, men sen har vi också polskan som vi kommer till nu, och där Kola då, Krause Hansen spelar Piotr, han har ju varit med och skrivit den polska dialogen. Jag har haft en idé som han sen har tolkat och gjort om, och han är en stor del till den här scenen. Ja, 100%. Eller hur? Så man ska liksom ge han cred för det här, att han liksom, hur den här skulle byggas upp också. Sen när vi repar den på plats så är det ju alltid jobbigt också, för att jag tänker för dig, det gör liksom allt det du måste stå ut med för att spela. Det är inte bara vapenhantering och liksom alla svenska dialoger och hej. Och sen har du engelska med Aaron och sen är det också polska. Du bara, när vi repar. Men... Och jag fick ju mina repliker inspelade av Kola som jag gick och lyssnade på. Men alltså polska är så jävla snabbt. I början när jag fick dem så lät det bara... Jag kunde inte ens höra vad ordet började och slutade. Men han var ju så fin. Jag kommer ihåg att vi repade också mellan tagningarna och replikerna. Men han är superbra. Jag tycker liksom det blir så jävla bra hela den här twisten också liksom. O czym ja niczego nie wiem. Co jesteś z Polski? Varför skrattar jag? Jag sätter 100 miljoner. Jag har inte. Jag vet inte. Może jesteśmy spokrewnieni. Może. Vad pratar ni om? Ja. Alltså, så kan man säga så här, dels är du så här bra här, men sen Kim, alltså Björn, han känns verkligen, han fattar inte på riktigt vad vi säger. Han är väl halvpolack? Ja, han är halvpolack. Så det är så roligt egentligen som en riktig person. Ja. Så kan han spela att inte han förstår någonting, men det är bara roligt. Men det är intressant att spela på ett annat språk, för att även om jag vet vad de säger när vi spelar det, så är det som att man måste ha två tankar samtidigt. Dels hur jag ska uttala allting, sen vad de säger och sen översätta vad de säger. Så att man blir liksom lite försenad, därför heter grundmorse. Och sen är det lite spela, så vi är ju lite på Björn eller Kim Sulockis sida. Ja, precis. Vi är ju så här, vad fan snackar de om? Det ska ju upplevas och jag känner att det känner jag när jag ser scenen. Ja, verkligen. Att du vänder ju som karaktär. Ja. Jag har aldrig sett dig le i scenen. Nej. Ja, precis. Och nu ser jag dig le på ett sätt som är... Från och kommer, show me your fucking leg. Ja, precis. Björn, no jesteśmy kolegami. Kolegami. Björn. Vadå Björn? Varför säger ni mitt namn för? Jag förstår inte. Why do you ask? Vad pratar ni om? Vad säger ni hela tiden? Why do you ask me that question? It's fine. Vadå?
Vadå björn? Vadå björn? Varför säger du mitt namn till dig för? Va? She is with us. Vad fan menar han med det? Det här är en sån här scen som är väldigt svår att spela. För att det är så många riktningar och vi alla pratar samtidigt. Jag ska prata med honom, han ska fråga. Jag kommer ihåg att det tog några vändor innan vi kom in i rytmen. Alltså, vi höll på från morgon till kväll. Ja, det var så, eller hur? 10 timmar. Mm. Få alla vinklar, få ihop det. Vi gjorde den här säkert 10 gånger. Ja. Så mer, tror jag. Och så flyttade vi kameror. 2 kameror samtidigt. Och sen hela tiden nu väder och vind. Det går i sol och mål, men det struntar jag i. Men det är svårt att göra en sån här scen. Björn då, som klipper serien. Ja. Till Björn. Vi hade ju massa andra vinklar och närbilder på pistolskott och sår och allting. Mm. Men han valde en ganska... Nej, men han gjorde första klippen och visade mig. Så var det, det är helt rätt. Mm. Ja, vi utgick från dramat, inte från action. Ja, jag fattar. Och därför så här, och då ser man, det fanns massa bra tagningar, men att man inte försöker liksom klippa sönder det. Nej. Utan det får vara helt lite rörigt. Ja. Jag fattar inte, vad pratar om? Vad fan pratar du? Björn, släpp vapnet! Det här är också en grej, att i och med att vi använde vapen med lösplugg och liksom såna här grejer, så spelar man faktiskt på ett annat sätt. Man får en respekt för vapnet. Mm. Jag tycker det är lite läskigt att hålla på med sånt alltid, för det är vapen, även fast det är löst. Alltså, sen har man ju läst också så här, där det har hänt olyckor. Men man får också som skådis, man ser att det är en annan... Ja, det är en kraft och ljudet och röken. Och ljudet är så högt på plats, då måste jag öronplugga allt. Ja. Så att du ser det i ögonen, jag tycker jag ser det i spelet. Att det är liksom läskigare på något sätt. Ja, jag hade 2 pluggar. Mm. Det är också sådana man liksom sätter dit. Precis. Och så ska det tajmas då. Går den på ljud eller? Ja. Ja, så när han skjuter på sin pistol så går ljudet och då exploderar det på mig. Eller exploderar det. Ibland kan det göra ont, för det är också mekanismer. Så att jag tycker det är alltid lite så här. Man måste verkligen ha koll på situationen och... Var förberedd. Förberedd och lugn och ro och repa och hej och men det var, jag var så glad när den där dagen var slut. Och få, alltså om man ska dö eller få in impakten, vad heter det? Smällen. Det är mycket lättare att spela med. Men sen så, det är därför vi repar den så mycket, för att alltså det är ju jättekontrollerat i vart vi riktar pistolerna. Det måste vara antal meter ifrån och om Kim ska rikta mot mitt huvud så är det liksom här borta egentligen, om man trickfilmar ansiktet. Att det kan komma liksom i ögat, splitter. Ja. Och det är ändå en levande grej. När du skjuter någonting mot någon. Ja. Men sen så är det också hela ljudet och stämningen och känslan blir något annat än om du håller en banan som ska lossas i en pistol. Ja. En av mina favoritkaraktärer är just Andreas Kunder som spelar Zacharias. Mm. Han säger typ ingenting. Nej. Men så fort du ser honom så inger han en känsla av någonting. Mm. Han är lite av en så här Tom Hagen i Gudfadern typ, brukar säga. För att han står bara där, jag känner allt. Han ser och hör allt, är överallt. Och han är otrolig. Den övergången. Ja. Han bara står och hör och ser. Jag älskar Kims och Lukas sätt att gå här. Alltså det är nog... När vi filmar så här 360 åt alla håll som jag gjorde i den här scenen. Alltså vi flyttar oss hela tiden och rotoskopar runt. Så vi har ju 2 kameror samtidigt. Sen har det liksom ljud och hela tiden. Och för att slippa flytta liksom basen hela tiden för monitorerna. I och med att man har 2 monitorer på sätt. Så blev ju våran liksom van i bild också istället för vad jag kunde vara. Så jag sitter ju bakom de här lådorna. Ja just det, det är där du sitter. Därför jag kan vara i bild. Utan att behöva Så det kan vara så nära, för då kan man bara gå ut och prata. Så att det liksom, när man har en sån här props ibland så är det bättre att tänka. Sätt dit någonting som du kan vara i än att vara helt tom. Här funkar det ju väldigt bra, för man tänker inte att nej, sitter alla nej, exakt. Hela gänget bakom. Jag har till och med glömt bort det när jag är där. Så fokuserad. Ja, ni hade satt en plugg på honom där bak också. Det har jag missat totalt. Ja, det var en plugg där bak. Gud, vad kul var att höra dig berätta, för att man är ju inte medveten om de där grejerna. Hur ni har tänkt med att ni filmar 360, att ladan var där. Alltså jag hade ingen aning om att ladan var där. Nej, det var sjukt. Jag har inte sett det. Nej,
Men jag var så stressad, alltså man är så stressad inför allt annat, men så fokuserar i sin lilla del. Och det är därför den blir lite så här halvikonisk, tänker man. Mm. Jag tänker att den är lite ikonisk, mm. att det är framför ladan och så ser man en lastbil. Ja, precis. Så man har precis varit där och så liksom, det här var en sån viktig scen för hela serien. Mm. Det är en sån scen som liksom... En nyckelscen. Nyckelscen, tack. Det är grymt att jobba med dig. Ja, detsamma. Ja. Det var jävligt kul. Mm. Det blev bra. Det blev bra. Mm. Jag är nöjd. Hoppas du är nöjd. Jag är nöjd. Ja, jag är nöjd. Det här var väl allt för oss den här gången. Hoppas ni diggar serien, men för att digga serien måste ni först se serien. Och det gör ni på Viaplay. Tack så mycket för den här gången. Ja. Hej.